Så Marse, du får du hälsa välkommen till alla svenska och norrmän och danskar, för du pratar ju skånska. Ja. Välkommen till Saxen den 22 februari till den 24. Ja. Då ska ni vara hjärtligt välkomna. Danskar, svenskar, norrmän och finnar och allt vad det nu är. Det skulle vara härligt att se ett helt gäng från både Norge och Sverige och Danmark. Det skulle vara häftigt, va? Ja. Och vi ska ha det roligt och härligt och fantastiskt och alla dessa bröder från hela Europa är där. Välkomna! Tackar, tackar.